Träd är en självklar del av våra liv. De ger oss en plats när vi vill komma bort från vardagen. Skydd från plötsliga skyfall. Mat och näring. Och som barn leker vi ofta bland träd. Ändå är det få som verkligen förstår trädens betydelse. Ska man vara lite elak? Är det förmodligen fler som irriterar sig på skymda utsikter från balkongen än som tänker på hur viktigt det är med träd för luften vi andas och vattnet vi dricker. Vi frågade en av Sveriges mest erfarna vetenskapsjournalister vad som skulle hända om alla träd försvann. Det skulle för det första bli väldigt tråkigt och för andra så skulle vi nog få svårt att klara oss. För att träden, det är självklart, träden ger oss väldigt, väldigt mycket. De betyder väldigt mycket för luftrening, de betyder mångfald och ger oss oändligt mycket produkter och alla bin och så vidare. Så vi behöver träden. Någon som mer än väl förstår betydelsen av träd är Åke Barklund. Vi är ju en skogsnation som i hög utsträckning lever på skog och skogsprodukter. Våra marker klarar sig från erosion och alla ekologiska tjänster som skogen gör med rent vatten och mildrar stormar. Och naturligtvis alla människor som rekreerar sig i skogarna skulle må ganska dåligt. Vi är en skogsnation både ekonomiskt och med hjärtat. När man hör det här kan det vara svårt att förstå. Men det finns faktiskt människor som tvingats leva perioder av sina liv utan träd. Sverige är ju ett skogsland. Och ungefär knappt 70% av Sveriges yta är täckt av det vi kallar skog. Allt är inte produktiv skog, för det är något mindre, men skog i varje fall. I världen är den siffran för närvarande ungefär 30%. Och i Afrika är den siffran ungefär knappt 25%. Och i Kenya är den siffran ungefär 6%. Life was miserable because one, it was so hard that maybe sitting outside like now, when there is much heat or when there is when it was sunny, the day was too hot and now you just stayed in the house, you could not move out because you were affected by the sun. There is no life because without tree there will be no water, no rain, no building materials. Also we shall have a lot of soil erosion and river siltation. So I can say without trees life will be very hard and will affect human beings a lot. Om träden försvinner, om marken, jorden ligger bar, så är den mycket mer sårbar. Den är öppen för sol, brännande sol, den är öppen för skyfall. Man får erosion, jorden spolas bort. Så att möjligheten att odla, möjligheten att försörja sig blir mycket mindre. Och naturligtvis är det självklart att utan träd finns det ingen brännved och man kan inte laga mat. Man måste gå långa, långa sträckor för att hämta den där veden. Det är tydligt att träd är mer än bara vackra att titta på. De utgör en viktig del av vårt ekosystem. Viskogen är en biståndsorganisation som i över 30 år planterat träd i Kenya, Rwanda, Tanzania och Uganda. Det är ett långsiktigt sätt att ge stöd till området och det fungerar. Nu behöver vi din hjälp för att plantera ännu fler träd och hjälpa ännu fler människor.